Man tog ju för givet att det finns plats. Så när jag kom till begravningsbyrån så blev det ju som en chock. Nej, att det kan bli fullt i en minneslund var inget som Sofia Lundgren funderade över. Då när hennes mamma nyligen gick bort med sista önskan att få sin aska spridd för vinden i Lunden vid krematoriet i Helsingborg. Men när Sofia tagit kontakt med en begravningsbyrå fick hon beskedet att i en lund sprids inte askan, den grävs ner. Och tyvärr är lunden full. Vi har ett system så vi vet var vi sätter askorna någonstans. Vi är noga med att inte gräva igenom askor som redan är satta, så att till slut blir det fullt på det viset. Den sista vilan, ska inte alla kunna ha rätt till att vila var de vill? Jo, någorlunda. Men är det fullt så är det fullt. Vi har lite platser kvar här, men de har vi också förbehållit just för att kunna sammanföra make-maka. Sofia Lundgren kontaktade kyrkan och kyrkogårdsförvaltningen och hennes ärende hamnade till slut i kyrkorådet, dock utan resultat. Kyrkogårdsförvaltningen föreslog istället den intilliggande skogsminneslunden, något som Sofia Lundgren har svårt att förlika sig med då mamman uttryckligen inte ville bli begravd i en skog. Jag hoppas ju att min mamma får ligga i den vanliga minneslunden. Vid vattnet och där det alltid är blommor och ljus.